Nu ska jag använda en sån där som man gör prickar. Sen en borste som man fixar och färg. Vilken färg som helst, när jag tar den där. Det första man gör är att man sätter den där som man vill pricka kinder eller överallt där man vill börja. Så använder man borsten. Ta färg innan, annars blir det lite svårare för er. Sen borstar man så mycket man kan. Och nu ser ni att det blev lite så här failat för mig, men äsch, äsch. Men bryr sig. Jag försöker igen. Och då blev det lite ljusare i färg. Men jag brydde mig inte och satt på det ändå. Om ni ser här så blir det lite så här för mycket streck i. Så det blev inte så skitbra. Men vem bryr sig? Nu kör jag så här lite att det ser ut som att det är lite fjälligt i min panna. Och nu kör jag lite snabbspolning för att det inte ska dra ut så mycket tiden. Så ni vet. Nu kommer min bror, så jag stängde av en sekund för att han kunde gå förbi. Jag har håret för att det ska se ut att jag kom nyss upp från sjön, men det ser inte direkt ut som det, så nu.